Spelarna är alldeles strax på väg in. Vi kommer närmare. Ja, nu börjar de med bengaler på båda håll. Vi kommer inom kort också ta en titt på Hammarbys 11. Och alldeles strax också bilder ifrån spelargången där spelarna är på väg in för detta heta derby. Där Kennedy Bakircioglu finns i bild, Nils-Erik Johansson såg ni också. Detta är ett stort ögonblick för en spelare. Ja, det är det. Det här är jättespeciellt. Precis nu när man lämnar spelargången kommer in. Man har väntat hela dagen på att få komma in här. När man känner trycket, man kommer in och ser tifot. Kanske inte alltid bengalerna för att vet man att det kommer bli fördröjt. Men den där känslan, det är det man väntar på hela dagen. Och det är det man tränar hela året runt för att få känna det här. Vissa känner nervositet. Andra känner bara, wow. Ja, just vilken det, möjlighet. Just i det här ögonblicket så börjar nervositeten släppa. När man får komma ut på uppvärmningen, springa av sig lite. Sen kommer den tillbaka när den går in i omklädningsrummet. Men just när man kommer ut här, då är man i sitt forum. Det är där man är hemma på något sätt. Det är där man känner att här, det här kan jag. En närmare titt då på Hammarbys lagomställning visar att det är följande elva som Hammarby kommer att inleda den här matchen med. Vi har Kristinsson, Sävarsson, Sätra, Magyar, Batan, släpande defensiva innermittfältare Haglund och Hallberg. Så tre framför dem från höger, Smarason, Kennedy Bakircioglu, den kreative Torsteinbö och så den nya brasilianaren Alex på topp. Jag tycker det är väldigt intressant att prata om Torsteinbö och Smarason. Jag tycker Smarason är ett riktigt intressant nyförvärv som hade det tungt i Helsingborg där han inte, han fick beskedet tidigt att han inte ingick i framtidsplanen. Men det är en väldigt skicklig spelare som man vet precis hur han ska nytta på rätt sätt. Det är en väldigt spelintelligent spelare. Jo, med Torsteinbö som rör sig lite över större ytor, lite mer kreativ. Sen Smarason som väldigt bra på att vila med bollen, involvera i spelet. Och även om han inte har den här extrema spetsspeeden så är han väldigt, väldigt skicklig på att söka hitta ytor ändå. Sändningen från Svenska Cupen sponsras av Flygbolaget Bra, GP Batteries, laddningsbara batterier, och Hultafors handverktyg. Okej. Nan Bergstrand, hur har sista snacket gått i omklädningsrummet inför matchen? Ja, det är det vanliga peppande snacket som är i slutet här. Men det har känts som en bra uppvärmning, men det vet man aldrig vad det leder till. Är det så här inför derbyn att man behöver peppa spelarna eller kan det bli tvärtom att man måste dra ner dem lite grann? Ja, det brukar vara att det gäller att hamna på rätt nivå. Det är väldigt lätt att överträna i den här typen av matcher, men uppvärmningen känns bra. Tack. Spelarna hälsar på varandra inför den här matchen. Vi har en domartrio också inne på planen som består av Mohammed Al-Hakim, Per Brogevik, Daniel Gustafsson, Johan Krantz är fjärde domare. Och att AIK satsar på så många unga spelare på mittfältet, det är riktigt häftigt det. Tänker alltså på följande kvartett på mittfältet från höger. Afane, Gravius, Saletros och så då formspelare Niklas Eliasson. De är alltså de här fyra killarna 18, 19, 20 respektive 22 år. Ja, det är Saletros som ska bära det lite grann, den rutinerade spelaren. Vi hörde innan matchen, vi pratade om Gravius och Eliasson, men de har inte så många matcher i kroppen. Utan det ska bli jätteintressant att se om Saletros kan växa med den här uppgiften och vara den som bestämmer där ute. Att Gravius får lite draghjälp, att Afane vågar inte gå